Om du vill koppla upp en maskin eller process via 4G-nätet men behöver ett smidigt och enkelt kort för integration, då kan TRB-serien från Teltonika vara något för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Teltonikas TRB-140-serie, det är integrationskort som gör det möjligt att bygga in uppkoppling i olika typer av maskiner och processer. Korten, de är både små och kompakta och de finns i tre olika modeller. Den ena erbjuder en RS-232-anslutning, ett äldre seriellt gränssnitt. Den andra erbjuder RS-485, vanligt inom industrin för uppkoppling av olika bussystem. Och så finns det en modell med Ethernet-anslutning. Och som ni ser är korten mycket kompakta. De programmeras via en USB-anslutning på sidan och de har en plats för SIM-kort direkt på kortet. De kopplar samtliga upp sig via 4G. De har en antennanslutning vilket gör att hastigheten är upp till maximala 20 megabit per sekund. Samtliga de här enheterna, de strömförsörjs via Molex-kontakten här. Och den här kontakten, den har också en ingång och en utgång. Det vill säga den kan anslutas till en sensor och kanske fjärrstyra någonting också. Och det här gör att man till exempel på distans skulle kunna fjärromstarta en maskin. Man skulle kunna till exempel överföra ett nätvärde ifrån en sensor. En kompakt och mycket användbar enhet för dig som vill integrera uppkoppling i någon form av maskin eller process. TRB-140-serien, den levereras då inte bara med kretskortet utan det här trial-kittet, det kommer också med ett nätaggregat och det kommer med en magnetfotsantenn plus en USB-kontakt för programmering. Och i botten så finns det också en väldigt bra etikett med och den här gör det möjligt att utanpå din utrustning fästa den här etiketten så att man kan spåra vad det är för typ av modul som sitter inuti din maskin. För mer information om TRB-140-serien så besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!